Hej, jag heter Benny och är vd på Polyprodukter och Polyropes. Och jag vill passa på och tacka er alla kunder och nya kunder för så hemskt mycket för det här året som har gått och önskar er lycka till 2024. Och med det vill jag tända eller smälta tampen. God jul och gott nytt år!